Som lyft av osynliga händer lyfte sig mattan och svävade ut över landskapet. Vad det var härligt att för omväxlings skull se lingonboda så här från ovan. Dagen var ganska varm och det fläktade ganska skönt kring ansiktena. Djupt under dem låg nu det lilla välkända samhället med sina små hus och trädgårdstäppor. Ture Sventon satt sig bekvämt till rätta och tog fram sin cigarrlåda. Tillåt damerna att säga röker. Åh, för all del. Ha sin frihet, herr Sventon. Björn, sitt inte så nära kanten. Nå, mina unga vänner, peka nu ut de olika platserna för mig. Där var vi bjudna på kaffe i onsdags. Ja, fast grädden var ju sur. Och vad är det där för ett hus då? Det stora hotellet. Där har varit när idrottsklubben hade basar där. På så sätt. Jag ska titta lite i min kikare här. Och Sventon tittade i sin stora fältkikare och upptäckte en stor tjock man med vit mössa som kom ut från hotellet. Men han sa ingenting till de övriga för att inte skrämma upp dem. Och där är järnvägsstationen. Är inte så nära kanten, Lisbeth. Och titta, titta där nere. Titta, där går han. Men sitt still. Herr Sventon, säg till barnen att de är försiktiga. Ja, de kan ju så lätt ramla av. Ja, just det. Sitt stilla barn. Man kan så lätt slå sig om man ramlar av så. Man kan stuka tummen om inte annat. Ja, men där nere går ju också med en vita mössa. Kära hjärtanes. Nej, jag vill inte titta. Nej, inte jag heller. Och nu står han utanför våran villa. Aha, ja, jag ser i min kikare. Han står vid syrenhäcken. Nej, nu försvann han. Ajabaja. Ja, det är bäst vi återvänder tillbaka ögonblickligen. Ja. Jag stryker med handen tillbaka till Villa Fredriksro. Ja.